Hallå, ja. Det här är Sveriges billigaste lägenhet. Ringvägen 11 i Fagersta. 45 000 kronor för 41 kvadratmeter. I denna sköna byggnad. Brunt. Och det kan man säga om insidan också. Mer brunt. Ska det vara så, eller är det renovering pågår kanske? Är det fuktskap? Fast man har ändå liksom inredning. Ja. Oh, jo då, så att det är saknas golv, tapet och tak. Vi har ett badrum där åtminstone finns kakel. Plastmatta, grön är den nästan. Varför ser det annorlunda ut här? Det känns oroväckande. Jag är ganska säker på att man inte bara kan byta ut en liten bit av en badrumsvägg. Man behöver byta ut allt, tror jag. Jag har renoverat mitt badrum, jag var tvungen att byta ut allt. Oj, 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 varför har man börjat riva allt samtidigt? Frågan är det rivet här eller är det bara år av gula bländ inomhus? Här känns som det potentiellt bara är nikotin alltihop. Ja? Ja, nej, det ser ju ut, får man ju säga. Det må vara billigt. Så här kan man ju inte leva. Det är ju... Jag vet inte vad lägenheter i Värda i Fagersta eller var du låg någonstans. Det kanske är en bra deal, men en renovering behövs. Vardagsrummet marginellt bättre, men det är verkligen marginellt. Det är ju bättre för att det finns tapet och golv, men alltså saknas list. Den dörren också. Här är du, den, bort med den. Men en liten sån. Och en liten sån, vad är det för något? Vad är det för grej? Varför är det dubbelt? Det var inte snygg den. Jag tror det är nog att du hänger upp kläder på. Eller jag antar det, jag vet inte riktigt vad det skulle vara annars. Den var inte vit, eller? Hade inte det varit bättre? Det ser ut som du har någon märklig insekt i taket bara. Liten Harry Potter-garderob, ja. Här kan man stänga in en liten jävel. Ja, nej, jag vet inte. Jag menar, det är 1100 kronor per kvadratmeter. Det är ju otroligt billigt, så att det kanske är ett kanonpris för vad du får. Jag vet inte hur det ser ut i Fagersta, men jag är inte redo för ett sånt projekt. Det krävs för mycket målarfärg och visst, det är kul att renovera, men inte så kul. Vi hoppar vidare. Här har vi Sveriges billigaste hus. Västra Trättlanda i Blomskog. Ja, det har man aldrig hört om. Ett litet rött parhus kommer in och det är plastmatta och det är mycket dörrar i det. Det är dörr. Känns lite klaustrofobiskt nästan, eller? De här blodorangea väggarna bara sluts om en. Köket, så en liten trevlig sån. Vad är det på den? Jag ser en vitlök, en kaffekanna, salt och peppar, ja. Classic. Kapsylöppnare, vinöppnare. Nice. Oh, där är en sån där ute också. Vad är det på den? Ja, den är mer svårtydd. Men ja, 100 000 kronor. Ja, men du får ändå kyl och frys. Ser fin ut. Spisen ser fin ut. Och en liten diskmaskin. Varför inte? Sån här remsa känns ju jävligt 90-tal, alltså. Sent 90, tidigt 2000. Då hade alla såna jävla remsa hemma. Det är ju inte snyggt, alltså. Det kan man ju inte säga. Också mörka listor. Nej, måla dem vita. Lite märklig planlösning här, får man ju ändå säga. Snett, ja. Här kan man sova. Det har någon gjort, det kan jag säga här. Det är så intressant att det blir såna här fläckar där sängar har varit. Det är lite som under andra världskriget när de släppte njuxen. Ni vet, det blev fläckar på asfalten där människor hade smält bort av värmen. Samma... Jo då, ett badrum så helt okej ut ändå. Lastmatta på golvet, men det får man väl räkna med när man köper det billigaste som finns. Badkar, trevligt, inte så mycket förvaring här. Det är det skåpet, det räcker inte. Oj, men en ordentlig tvättstuga får man ändå. Ska det se ut så här? Oj, här har man så man kan stycka sina lik. Vad är detta för utrymme? Något skjul eller något, jag vet inte. Garaget kanske. Knappt väggar. Nej, men för 100 000 kronor då. Det är bara dubbelt så dyrt som lägenheten. Det var mer än dubbelt så bra. Så att alltså... Ja, men vi hoppar tillbaka till lägenheter. Vi har Björneborg, en av Sveriges billigaste kommuner att bo i. Vi har 50 000 kronor för 75 kvadratmeter. Ska vi se vad man får? Jo, man får någons skit. Jo då. Plastmatta och inga listor. Ajajaj, ja visst. Det är inte lika illa som första lägenheten, men det är fortfarande... Ja, det saknas tapet. Och återigen, saknas... Är det svartmögel? Badrummet är renoverat dock. Varför väljer man att sätta in den här? Det här är också sagt. Detta är som det lilla vita duschmålstycket fast i badrumsskåpsversion. Det är så här som alla svenskar har någon gång bott med ett sånt badrumsskåp. Och de är ju sämst. Alltså, att öppna skåp på det här sättet istället för så, värdelöst. Får också inte plats ett skit i den. Lägg på någon hundralapp och köp någonting bättre. Folk är så dumsnåla ibland. Om man i alla fall köpt ett vettigt duschmålstycke, det är alltid något. Vad händer här? Vad är det här? Är det en sån rövtvätt kanske? Det fick vi inte veta, för vi fortsätter in i sovrummet. Här kan man sova med sina bilar. Tapet som för tankarna till sommarstuga. Lustigt placerad klocka. I vilken värld är det bättre att sätta klockan där istället för att sätta klockan till exempel
här. Jag vet inte, är det bara, ja, varför sätter man den där? Det känns otroligt märkligt om du frågar mig, men visst. Det känns ju absolut svartmögel, eller vad fan är det här för fläckar? I do not like it. Köket, sett bättre dagar, du behöver byta ut spisen, den är gammal igen. Jävlar vad den drar ström. Den väggen, också sett bättre dagar. Oh, du, det var en äcklig tv nu. Vad fan har du gjort? Varför är det så mycket fläckar på den tv:n? För ju tankarna till fruktansvärda platser direkt. För små barn som gör den här grejen, de når inte hela vägen upp hit. De är här nere och rör sig. Hur har det stängts eller nej. Jag vet inte vad snusk ni hållit på med. Kanske har de svettats när de sprungit på löpbandet. Det här är ju en rolig inredning får man fan säga. För det första är allting samma nyans av typ gulbrud. Det känns som jag är en kartong bara. Välpapp. Men vi har ett bord. Vi har 4 röda stolar. Vi har en barnstol. En gardin. Och en löpband då. Och sen en jättefläckig tv. Ja, nej, men visst. Här kan man bo. Deppig utsikt. Nej, du Björneborg. Det är pass för mig, tror jag. Jag passar på den fläckiga tv:n och de svartmögliga, icke-befintliga listorna. Tack, men nej, tack. Vi fortsätter vidare till ett nytt hus. Vi har den här. Pärlan. 110 000 kronor för 110 kvadratmeter. För dig kan du då bo... här. Ja du, trigger warning. Men det luktar ju självmord med den stolen och det här, alltså det... Nej, en till märkligt placerad klocka. Varför sätter man sin klocka där? Sätt den typ här eller mitt på väggen. Det här är det konstigaste stället. Nej, men 5 centimeter från dörrkarmen, där ska den vara. I liksom huvudhöjd. Jo, precis vid brandfilten, perfekt. Ja, deppet. Det är deppet. Det är spann och det är... fläckar och det är jävligt. Åh nej. Jag ser skylten, jag ser sängarna, jag ser det här. Det är bärplockar hem igen. Hur är det här lagligt, undrar jag. Det är ju bara modernt slaveri vi pratar om. Alltså det är ju så jävligt deppigt. Det ska sägas att jag har sett mycket värre. Som det här huset till exempel. Alltså det är också, det är inte första gången jag ser den här mäklaren sälja bärplockarhus. Varför är det din specialitet? Det känns märkligt. Jag hittade till exempel det här då. Nu blir det deppet. Titta som detta ser ut. Det är hål i taket med brunt och det är bara, det ser för fucking jävligt ut. Så här tvingas de att bo. Alltså, de här människorna som tar hit och anställer dem, de utnyttjar redan dem som billig arbetskraft. Kan inte ge dem någonstans drägligt att bo åtminstone. Hur snål och ondskefull får man vara som människa? Och om det är svårt att tjäna pengar på bär, sälj inte bär då, din fucking åsna. Folk ska inte bo så här. Det här är sinnessjukt. Huset är ruttet. De här madrasserna ruttna. It looks like fucking shit. När kommer den Uppdrag granskning-dokumentären? Alltså, det behöver göras. Det här, det är inte rimligt. Men skitsamma. Det var en parentes. Jag vill inte ha något av husen. De är deppiga och människorna som äger dem borde hängas upp på sina tummar tills de ruttnar bort. Tack för mig. Vi går vidare. Vi har den här lägenheten. 43 kvadratmeter för 50 000 kronor. Kolarbyn, jag vet inte. Vi har en piffig jacka. Lite guldet tyg. Spontant, inget svartmögel. Det här ser ändå ut som ett vettigt hem. Det är som en vettig space, fläkt. Kanske ett, en tapet jag själv hade valt. Folk som gör den här typen av fondväggar. Vad är det för fel på er? Vem vill titta på den tapeten? Den är ju fruktansvärd. Ögonen är bara helt såhär, men visst, skitsamma. Det går att måla över något. Tappet säger om. Vi har, är det en riktig katt? Eller är den så fake ut då? Jag vet inte om den är äkta eller inte. Det finns sådana leksaker som ser jävligt realistiska ut. Jag kan inte riktigt avgöra på den här ganska suddiga bilden. Jag har ett badrum med den minsta lilla vask jag sett. Och så jävlar vad högt upp den vasken var, eller? Vaskar kanske brukar vara så högt, jag vet inte. Det känns som den borde sitta här där de här hålen är. Och försökt skruva upp det många gånger men den bara ramlar ner. Det känns oroväckande. Här kan man sitta. Vänta på döden. Det är också Fagersta. Fan, Fagersta, en bubblare på billiga kommunlistan. Låt oss hoppa vidare till ett nytt hus. Då håller vi tummarna för att inte bedrivit slavhandel där. Vi har stambanevägen 18 i Kolor, Piteå kommun. 150 000 kronor. Här har vi byggnaden. Ganska gulligt hus ändå. Vi kommer in i köket och det är grönt och mer grönt. Lite outdated plastgolv kanske. Men jag skulle ändå säga att jag gillar kaklet på väggen. Om man putsar upp det lite och gör det runt omkring lite snyggare. Hur bra som helst. Här kan man sova. Lite lustigt.
lustig inredning här. Lustigt punt. Mycket, det är liksom färgglatt och deppigt på samma gång. Jag kan inte riktigt... Det känns som att här bor en riktigt deppig individ som försöker vara glad. Eller nej, det bor antagligen bara en gammal människa. Och gamla människor inreder roligt. Hatar inte mattan. Jävligt 60-tal. Man vet också att den jäveln är original. Det är ingenting. Det är ingen ny produktion den där. Nej, nej, nej. Oj, här var det. Shit. Ja, nu har ju den här plasttapeten eller vad man nu kallar det där. Antagligen suktet där sen typ så här 1960. Men trots det, det var ändå någon 1962 som tittade på den tapeten och tänkte, ja men ett helt rum med den. Det kommer inte alls kännas overwhelming. Det blir snyggt. Satte de upp dig? Jo då, oj. Jag tror att det är samma person som har varit i farten här inne. Det var det blommor istället, också 1962. Man har målat de här luckorna i funky färger. Antagligen för matcha, men det gör det knappt. Vad är det för litet shrine som händer här? Det här känns obehagligt. Mycket dockor också, det gillar jag inte. Det är som ett litet extra kök här. Får du liksom som en, är det här någon sån här gäststuga eller något? Den är också gammal, den är ganska cool dock. Väldigt välbevarad. Shit, den också, jävulen. Jag måste säga att de här två är ganska coola, men de är ju också gamla. Här har vi timmerstuga istället. Vad är det som händer? Vad är alla de här utrymmena? Hur ligger de i förhållande till varandra? Det är väldigt olika stil. Börja har paxat sin ICA-påse. Ingen som är tallar på Börjes ICA-påsar inte. Ja, nej, men lite att tapetsera om och sådär, men ändå 150 000. Alltså, jag skulle ändå vilja säga att det är ett bra pris. Vi hoppar vidare till en av våra bästa kvadratmeterpriser för dagen. Häradsgatan 4A i Mariannelund, en annan klassiker på billiga topplistan. Vi har 60 000 kronor för 95 kvadratmeter. Och detta är vad du får för pengarna. Vi har någon, vad är det, övervakningskamera som sitter där? Eller vad är det för något? Det ser ut som en sån här gammal webcam. Kommer den här vita bollen? 2005 skriker den. MSN videochat. Jag vet inte vad det är, men ja. Absolut. Mycket soffa i det här rummet. Också en märklig soffa. Det är så som sådana madrass som man lägger liksom på en solstol på sommaren. Oj, vad händer här? Ska det vara så? Den har korvat sig lite nu. Oj, här var det också mönster. Nej, inte sten. De har sånt en stentapet. Inte på dem. Alltså, det är illa nog att sätta det på vägen så här. Men att sätta det på sina luckor sådär. Nej. Nej, nej du. Nu har någon har varit på Bauhaus och gått wild. Vad i helvete tänkte ni här? Det här var en dålig idé. Det känns som någon tittar på detta. De upptäckte snart tapet för första gången i sitt liv och bara, nej men du, man kan ha som utomhusvägg inomhus var man vill. Ja, vi sätter det på köksluckorna. Nej. Nej, ja visst. Det var ett dåligt val. Den björnen också dåligt val. Äckliga ben på den. Jag gillar inte dem. Varför har den långa ben? Det känns obehagligt. Love. Här har vi alltså intensiv tapet. Vem sätter upp? Jag kan inte förstå. Jag förstår. Eller, sure, jag fattar att folk har liksom olika stilar och olika smak. Absolut. Jag accepterar det faktumet. Men hur? Jag kan inte förstå. Trots det kan jag inte förstå hur man kan titta på till exempel en sån tapet. Eller stentapeten i köket. Och tänka att det är en bra idé. Kanske när du håller upp det så här bara tills, åh, det var ett fint mönster. Absolut. Men sen står på, sen inser man så här, det här över en hel vägg är för mycket. Då stoppar man tillbaka det. Men då finns det vissa som tänker, nej, det är en bra idé. Det kommer inte ge mig psykos och känna som att jag har myrarnas krig runt omkring mig. Jag fattar också att det är ett barn som bor här, men vad fan, det är helt galet. Det är galet. Hur väljer man den tapeten? Vad är det för fel på er? Det ger en psykos. Det är så fult på sådana här tapeter, för att det mönstret som är designat är ju väldigt litet. Ni ser ju här hur många gånger det här liksom åktecknet liksom repeteras bara på den här raden. Det är liksom, det är en sån här ruta. Det är allt som är designat. Och sen är det bara copy-pastat över hela väggen. En sån bit av design. Copy-paste på liksom, vadå? 15 kvadratmeter. Alltså, va? Alltså, när de sätter upp den tapeten. Man måste ju själv inse så här bara, det här, we made a mistake. Oj, oj, oj. We made a mistake. Men då är det liksom too late to back down. Fy fan, vilken mardrömstapet. Alltså jag ska inte ljuga. Det hade jag tyckt även om jag var 10 år gammal. It looks like shit. Det är också sådana tapeter över. Det är ju någon som... Det här är ju... Jag vet ju nu, jag kan porträttera... Det här är en 45-årig kvinna som började följa 5 Minutes Crafts på Facebook. Och sen, the floodgates
We're open. Det är lustig tapet i varenda rum. Vad händer här? Det här var, varför ni satt igen där framför? Det var konstigt. Det var strange. Nej, jag ska inte ljuga. Märkligt hem. Inget hat mot 5 Minutes Craft-kvinnan, men för stort projekt för mig personligen. Vi går vidare till ännu ett hus. Gällivare kommun, 60 kvadratmeter för 150 000 kronor. Låt oss se vad detta lilla blåa hus gömmer för skatter. Oj. Ja, definiera skatt. En persons skräp är en annan persons... treasure, så att säga. Kanske, jag vet inte. Mycket grejer. Det här är mycket smått. Mycket prylar och pinaler. Vad är det här för varningslapp? Ja, nej, det vet jag. Grönt. Oj, oj, oj. Den är gammal. Eldar man den? Sover jag här? Intensiv gul. Oj, jävlar, den dammsugaren är så gammal. Det är som 70-talet, typ. Det är så intressant med sådana här hem där tiden har stått fucking stilla, alltså. Personen som har bott här, antagligen en gammal människa, köpte antagligen det här huset och alla möbler på 70-talet. Och sen har de inte uppdaterat någonting sedan dess. Det är så spännande. Visst att man kan ha saker länge för sådana här. Alltså, det är ändå för... Jag ska inte slänga någonting bara för att det börjar bli gammalt. Men när det är allt så är det väldigt intressant. Oj, det var så märkligt sovrum, ja. Alltså, allt är från typ 70-talet. Där är ju inte en grej här. Man vet ju att den där jordgloben har ju Sovjetunionen på sig. 100%. Där är ju inte en sak här inne som är tillverkad efter liksom 85. Har vi badrummet, ja. Uff. Det är ju inte ett badkar jag känner mig lockad att lägga mig i direkt. Kakeplattor som ligger där, eller vad? Det har ramlat. Nej. Yep. Nej. Ja, nej. Inte jättemånga lockande objekt idag. Det kan jag ju inte säga. Det brukar ju se ut så här när man tittar på de billigaste grejerna. Men ändå. Det var förvånansvärt dåligt idag. Nej, men det är kul att titta ändå. Och tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas du tyckte det var roligt. Ni får ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses. Oj.